Anki, Gittan, Kiki. Vad är snålhaggorna för någonstans? Fy fan, vad ful! Överraskning! Grattis på födelsedag! Tack mina fetton! Jag är hög som ett hus. Jag har nyss dragit en lina med en helt underbar pojke. Lina, kan man få? Har du träffat en främling? Nej, han är ingen främling. Vi har strulat förr. Din slina! Har du bilder? Jag är så yr. Han och jag, vi knarkade en gång i en dröm. Hon är kär! Fuck också! En sån katastrof! Varför det? Jag är ju trots allt 16. Nej, det är du inte, hjärtat. Du är 37! 37? Du är omyndigförklarad. Mentalsjukraring. Vad fan säger ni? Är jag 37? Då är ju jag... lika gammal som mig. Därmed döden är nej. Du är dömd pyroman och mördat 7 familjer. Vi har haft vårdnaden om det ända sedan dess. Du blir rätt glömska för alla piller vi trycker i dig. Och idag ska du åka till en isoleringsanstalt. Men det går inte. Han kommer hit ikväll. Jag lovade honom ett handjobb. Jag är ledsen, Karo, men du får aldrig se den brunstiga ynglingen igen. Håll käft. Sug min röv. Jag går och hämtar tändstickorna. Ni kommer grilla som 3 grisar. Åh, herre min själ. Så vem av oss skjuter henne?